Brembergs målgivande passning till Jonas Living och reducerat 2-3. Det där var ju spel 5-3, här 5-4. Bremberg med ny målgivande passning. Daniel Fernholms första mål för säsongen och Brembergs tredje assist i matchen. Det gick 44 sekunder mellan målen. This is our problem all the time, and we not scoring our power plays and the other team scoring us. That's the problem where we have, and because our power play killing us, we not scoring, and then we give an opportunity to score against us. Och Bremberg var inte klar. Friläge med Szczesmanek som checken klarar, men i samma byte en ny svepande djupledspassning från Per Becker till Fredrik Bremberg. Samma läge, samma fint, men mål den här gången. 4-3 för Djurgården efter 3 assist och 1 mål från Fredrik Bremberg. Djurgården lyckades alltså göra 4 mål på Szczesmanek, men det räckte ändå inte till seger. 5 minuter från slutet. Andreas Holmqvist.